Nästa. Finns det ekohornsystem som saknar lösning, motivera? Jo, om du har ekohorn så här, i är lika med kx plus m. Och då har vi en annan som är i är lika med kx plus m. Om jag skriver den här, i1, k1, x1 och m1 då. Och den här är i2, k2, x2, m2. Om k1 är lika med k2, då heter den parallella. När de är parallella, då saknar lösning. Men det finns också, de får inte vara, m1 får inte vara samma sak som m2. Därför om de blir lika m1 och m2, och de är lika k1 och k2, så har vi exakt samma ekvation. Då istället av det saknar lösning, då är det oändlig lösning istället. Okej? Okay? Yes.